Yeah. Shazaam. Yngve. AnJo. Nu kör vi. Jag är en fighter. Glider upp där ringen är redo för ronden maxad. Känner smaken i munnen laddad. Backa, backa. Steppar upp den blir attack. Som i natt är det du eller jag. För oss barn, vi lever i knas. Vad, vad? Skiter i hype eller vem som är fetast. Möter du mig blir det lite billigare. Skit som ni spottar ut. Matcha mig, du plockas ut. I en GVD nu lägger ni innan det slut. Lägg dig ner för helvete. För nu så tar vi över. Om du inte sett det tidigare ser du det nu. För jag är en fighter. Fucking survivor. Never, never, bevisa mig vad det var. Definiera mig som ett otroligt underbarn. Obotligt, ohelt klart. Osannolikt och shit var bra. Här har vi samma tjat. Tjo och tjim med barnkalas. Levererar middag på ett sätt som är bra tilltalande. Inget andra hans val. Det är så jag gör. Kriga tills den dagen du hör att toppen den är ledig nu för din värld dör. Lägg dig ner för helvete. För nu så tar vi över. Om du inte sett det tidigare ser du det nu. För jag är en fighter. Fucking survivor. Never, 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 Battle MC, en nice fighter kliver in. Jag slice upp en cypher, Mike Tyson i en ring. Överallt, smäller snabbt. Höger hand, vänster jab. Vill du gå några gånger mot mig, du täcker snabbt. Vem är han? Jo, du kommer inte känna slaget. Bara känna vinddraget. Inte starkast i världen, men har järn i min näve. Så du kommer garanterat att jaga på TV som Arne Weiss. Rapportera hypen, super size. Jag flyter som Iron, biter bikers i cyphers. Ja! Jag är en fighter. Fucking survivor. Never, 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 never